Förutsatt att du tror, säger prästen, kommer alltings hemskhet att gå över i Jesu gemenskap och ett evigt liv. Förutsatt att jag tror kommer du och jag att förenas i evighetens etagelägenhet. Men det tror jag inte. Min människa är död. Gud ljög. Det är inte de avlidna som lider, det är de kvarblivna. Du är mitt enda bevis på att jag har funnits. Du är mitt alibi, mitt vi. Kom tillbaka, kom tillbaks.